Nåja, nu har vi kommit tillbaka efter sommarpausen. Jocke friar inte riktigt så mycket mer, men han gör det nog lite ännu. Vi har ju nu augusti 23-sändningen. Och den här gången så har vi två olika tema. Ena är frisbeegolf som har kastat omkring sig så helvete här uppe i gamla Lystiland. Och det andra är Jocke tatuerar sig. Det är mycket intressant. Det var de som körde förbi där över vägen Lantbrobron och ditåt, så där såg ni nog. Det var mycket gobbar och damer som kastade frisbeen. Vi var dit med Jocke och kuttade lite. Han visade själv hur han kastar, men han var ganska nära att det fejkat. Det där. Han var nog närmare än vad kameran visar. Nåja, nu är Karis nyheterna på gång sen. Nu har jag skumpat mintukaka. Jag har bara kaffe. Vi är här vid gamla Lystiland som alla kommer ihåg från förr i världen. Det blir en jävla poppnär sport med frisbee. Någon swishar omkring. Så nu har jag med mig här Johan och här Fribbe här. Eller Ibbe. Men han är ju ganska klurig. Han kallas Ibbe. Och så tråkar han frisbeen så blir Fribbe. Bättre kan inte man hitta på. Morgens. Morgens. Du behöver bara, du kan hålla i så. Ja. Det går riktigt bra. Hur mycket folk har ni här idag? Idag är det 200 spelare och jag har ingen aning om hur många tittare det här är. Jag har inte varit ute och kollat själv nämligen. Så 200 startande då så att säga? 200 startande idag, ja. Och igår var det ju partävling, då var det lite på 200 här väl. Ja. Som var här och kastat. Så det 200 igår och 200 idag? Jo, i morgon med. Tammi fan, det hör ni 600 som hit och kastat på en sån här bricka här. Det är ganska hurja. Och det är ju samma chart som spelar i morgon som spelar idag också, att de spelar andra rundan i morgon sen. Ja, precis. Har man samma sån handicap som i vanliga golf? Nej, det får en liten rating i det här liksom. Johan, du förstår den där ratingen. Ja, det räknas annorlunda än i vanlig golf, jag vet exakt hur det är. Ja, man har inte det där handikappet att du får plus och minuskast. Nej. Du har ett poäng som du får liksom, att den där bästa har en rating på lite över 1000 poäng och vad heter det. Just det. Sen så amatörnivå så är 100 000, 100-900 där. Ja, precis. Kring 900. Ja. Men man får upp, men nu är det ju sånt, nu har ni väl liksom ideal hur många kast det är på en bana. Jo, det är lika som i. Jo, där funkar det att du får. Jag menar du, det. Du har den där par-ratingen. Ja, det var det jag menar. Under den eller över den. Kulla, snärtigt. Vi talade lite tidigare här om att hur mycket det liksom registrerade i Finland som håller på med det. Men ni var inte riktigt klara, men ni tror väl hur många som håller på med det här? Ja, no, populära sport har det blivit. Det har ju växt med åren och sen tack vare corona så steg det ju ganska brant upp. Jo. Att det finns ju hur många som helst som är ute och provar bara på någon firma tyck i pävet eller någonting och spelar. Och sen någon som provar en eller två runder i år och sen finns det sådana som vi som tar lite allvarligare. Ja, precis. Allvarligt fast ändå lek. Det är just det. Du har en jävla kassa frisbee här. För mig, jag tycker att det är bara olika färger, men det måste ju vara olika juttumena. Att det är som i golf, så du har en golfgubba som är driver och som är puttare och som allt. Ja, du har Tarzala approach, mid-range, sen finns det en och vad heter det, fairway driver och distance driver. Just det. Det här, de har olika hastighet. Jag kan visa här på en disk till exempel. Så de har en hastighet. Sen har de glide och turn och fade. Glide då den glider och hastigheten ungefär den hastigheten du ska släppa från handen. Ja. Och sen turnen så är hur den beter sig i början av kastet mera. Ja. Är det minus så borde den falla lite till höger om du är högerhänt och kastar backhand. Okej. Okay. Och faden är hur den kommer tillbaks i slutet sen. Att är den etta så kommer den tillbaks så mycket. Är det högt där sista nummer så då kommer den mera tillbaka. Det är stabilare. Så det är egentligen välineurheilu det här? Det är välineurheilu, det är bara mer och mer. Ja, jag tänker bara när man var liten själv och kastade och köpte en frisbee från cykelcentralen som vi talade om 50 år sedan. Så det var en och samma som man kastade med, och treven for det ju. Men. Jo, och då man kastade med varandra då, jo. Än att man kastade på en korg. Jo, man kastade kaverin i hybo. Ja. Vad är prisläget? Det varierar det från 10 till 5 euro ungefär. Ja, okej. Beroende helt på hurdant plast och vad det är för. Just det. De där mest värdefulla är 25-30 euro. Ja. Och sen finns det ju så här folk som samlar på gamla kekon eller vissa specifika. Så då kan ju också stiga i värde hurja mycket. Ah, ja.
Jag tänkte bara här nu, vi ska sen fara se på lite, vi ska få se på lite banor här ner på var de kastar och kastar på pumpviken och flyter de? Nej, det finns såna som jag vet flyter, ni att men... ni kan få dyka, här finns mycket kekor. Det är bara att få upp på pumpisön och sånt och så tar ni grod fötterna och en snorkel så får ni plocka upp prisbiar. Vi ska få se sen varifrån de kastar. Just det, jag gissade att de flyter lite. Ja. Hur länge håller de sånt? Det beror på. Hårdare plaster så brukar bli böjda snabbare och okej, blir sönderhackade snabbare. Sen så mjuka så brukar hålla nästan oändligt. Ja, ja, ja. Det finns nog sådana som har 40 år gamla. Oj! Ja, ja, precis. Ah, ja. Det finns. Ja, nu har jag också över 10 år gamla som jag ändå också kan hacka. Okej, okej, okej. Vad är det nu när man får ut på en tävling? Hur många ska man ha med sig? Det är upp till spelaren själv. Ungefär? Att då en väska rymmer mellan 20 och 25 ungefär. Folk brukar ha någon fulla. Lite en sån där väska, jo. Så. Det var en som kom förbi, två kunder som kom förbi. Men de hade en sån här hög hade de med sig liksom. Och de hade, jag såg till och med en långera burk där. Så det är liksom lite så där man får dricka vad man vill. Men det här var intressant, jävlas intressant. Men det var liksom då cirka 300 000 som håller på med det här i Finland. Det är svårt att säga exakta numra, men kanske 10% har någon varit och kastat åtminstone. Just det, just det. Det här det finns inte exakta siffror på det. Det är så nya jotto ändå. Det som sagt har ju ökat hela tiden. Så. Och alla är ju registrerade heller. Utan... Nej, det är ju bara fåtal som är registrerade jämfört med alla som kastar. Är det damer och herrar skilt? Damer och herrar skilt, okay. Ja. Sen finns det ändå par tävlingar var man kan spela då. Men vad heter det? Herrar eller kvinnor. Sen finns det sådana här mixed. Ja. Just det. Dam och herrar. Det finns också sådana här grupptävlingar. Ja. Man spelar i grupp också. Ja. Lite funderar jag så här när jag kom körande hit så tänkte jag på den här som är här i Lystiland så det är ju som man säger i Karis, den är nästan ungefär mitt i byn den här banan. Att nu finns det ju i Ekne så, men de är ute i periferin. Att jo, här är ju hurra snärtigt område, kastar över pumpviken och allt det här, men den är liksom som man oftast i städerna ska du ut en 10-15 kilometer i skogen för att få kasta. Att tar du den här Eknes banan och skogen dit så det är ganska långa vägar dit. Det är långa vägar, ja, men det är nog populära banor ändå. Att det, jo! De är jättebra. Eknesbanan är ju en av Finlands äldsta. Den blir 20 år i år. Ja, ja, precis. De firade det 20-årsjubileet nu. Skogbybanan är väldigt bra kött. Jo, det var inte det mer. Men jag tänkte att den här liksom, du kan komma liksom med fillaren från. Med fillaren hit. Och nu kan man ju fara dit och fast 20 kilometer. Men det är lättare att gå hit med fillaren och kasta och fara him. Det är nog ovanligt mitt i byn. Jag menar det. Ja. Jag menar det är det som jag menar att det är det som vi kommer till att den här tammifan den är ju. Ja, den är nästan på torget. Ja, så är det. Det är ungefär bra. Där skulle ni ha det där sån här stadsfrisbee. Vet ni, jag skulle börja från Solsisterrassen och så börjar den swisha omkring och så kunde ni fara såna runda lagboll och nå stoppa lite trafiken efterhand så ser man vem som är hurja. Det skulle vara en juttu. Ja, det är bara att ni börjar med det. Och nu är det här Ibbes, Fribbes butiken som man tråkar den här frisbina. Så de är där liksom, mitt mot Evald så har jag Karis VVs torg och under kontoret så har han sin butik. Att när man vill få testa någon och hålla i någon, så det ring till Fribbe och så öppnar han dörren så får ni testa. Det är om det. Joo, lähdetään siitä, että siinä lapussa on ratakartta, väyläkuvaukset ja tuloskortti. Kaksinkertainen kirjanpito, metriksi ja lappu. Väyläkuvauksissa on sen verran virhettä, että metriksin uutisissa on korjattu versio. Mutta käytännössä virheet on 8-14 väylien, eli vesiväylien dropparit. Niin dropparit on valinnaisia droppareita. Eli jos kiekko on käynyt IBn kautta, mennyt OBC:hen, niin sä saat valita, että jatkat sä OB-säännöllä vai metsä dropparille. Ja käytännössä siis mikä tahansa OB-heitto, niin sä voit valita, että metsä dropparille. Tai sit pelaat normaalilla OB-säännöllä. Sitten yleisesti valkoiset tikut on kaikki OB:ta ja siniset kepit on vapautusaluetta. Vitosväylällä on punaisia ja valkoisia keppejä, mutta vitosväylä pelataan kokonaisuudessaan hazardiväylänä. Eli jos kiekko päätyy pelialueen ulkopuolelle, niin sieltä jatketaan rangaistusheiton kanssa tai riitiin. Ja sama tai edellinen heittopaikka.
Längre bort, längre bort. Asava Jukki lite ett av Mekka vi har och nu ska han tatuera sig och vi var till Sara Renberg och han satt i ett hjärta på armen med att säga bara vem annan vågar göra det som Jukki skrev på sin arm. No, ja, nu är vi ute igen med den flygande reportern, han har ju friare av det söndag. Så, hon är nog här i närheten, det är inte bara. Nu är vi här i California Inc. och med mig har jag här Sara Renberg, Oriens. Hej! Det är så att vi gör allt satan tokot när vi har våra här nyheterna och Jukki har lovat att han ska bli lite knackad på armen. Jag har nog förut när Jukki skulle vilja ha lite hand och så nu ska Sara ha gått han lite tatueringar på armen. Men hon kommer till berätta lite mer här under processen när Jukki lagar modell. Han har lite sådana grafiker så han lagar lite modell och hon, Sara, lagar om den och så får ni se hur det går till när hon lägger en liten tatuering. Ja, men kom hur länge har du hållit på egentligen? Det blev väl 7 år i våras, skulle jag säga. 7 år? Ja. Okej. Ja, på heltid. Heltid? Ja. Och då är självlärd då, som nästan alla tatuerare? Jag är självlärd, ja. Så man kan lära sig allt möjligt, man kan, då vet ni, man kan bygga här. Men det är lite svårt till lära sig tatuera, man måste bara göra det. Och sen är det ju så att när du har gobben din, att Niko är gobben. Brukar ni? Han är brukare. Sen är det så att de har ganska mycket, spelarna har ju ganska mycket gaddare. I och med att Niko spelar handboll så finns det några hundra kilo kött där som ska knackas. Hon har haft bra där till. Men det ändrar så förbannat fort det här, vad som är pop och vad som är inne. Det är ju lite svårt nu när jag har mina jag så kan inte jag göra något mer. Att det var pop då. Det må nog vara på resten av mitt. Ja, men nu gör jag gamla tatueringar i ny stil liksom. Du kan nog ändra stilen liksom. Tar du bort dem med laser eller helt andra firmor? Det är andra firmor. Okej. Då är inte hit du kommer. Nej, precis. Sånt där med laser. Nej. Nej. Vad är trenden nu för tiden? Trenden? Trenden. Ja. Vad jag skulle säga mycket detaljer. Detaljrikt liksom. Mera sånt som nålarna ändrar sig. Hurja mycket senaste tiden liksom. Eller liksom vad du kan göra med nålar. Och sen nu med Instagram och Facebook och allt vad det finns sociala medier. Du ser liksom, jag kan se vad någon gör i Florida som är jätteskicklig. Mm. Och det ser ju kunderna också. Mm. Och liksom vill ha det. Vet du ser så mycket mer av vad det går att göra idag. Jo. När du talar nålar så är det färgerna har jag funderat på. Man ser ju gula färger och sånt. Det fanns det då när man... I vår ungdom. Ja. Sen har ju många tatueringar, liksom, till exempel med gult, som de har tagit för tiotals år sedan. Ja. Nog. Men du ser inte de andra färgerna mer, för de har liksom bleknat mycket. Ja, ja. Att, men där har ju färgerna ändrat också, och pigmenterna har ändrat, så att de är ju liksom hållbarare nog idag. Ja. På talande gula, så jag har gult nog här i min, men när jag tatuerar så nästa vecka var det borta, för min kropp tog emot den gula. Men det stämmer ju. Var det så? Ja. Att när det knackades in så... En vecka senare så hade jag inga gult kvar. Sen var det roliga när ni vet att man måste lite få ge ägnet emellan. Men nu är det ägnet, så hon är ju
Bäcknäsbo, vad kommer upp till Karis? Och det finns väl någon orsak till det? Och... Ja, min man är från Karis ja. Till exempel. Och jag sa från början att kan du ta en Karisbo till Äknäs, men Äknäsbo kan flytta till Karis. Där hör ni. Ja, det var enkelt svar. Karis är alltid det finlandsfarligaste, det är nog bara så. Här har vi järnvägsborgarna utanför som ni såg ja. när Jocke kom in och tog lite foton härifrån. Men jag tror att ni ska ta den proceduren nu då med Jocke. Han ska han lagar en liten sån där modell och så filmar vi med det och så ska vi se hur det funkar. Ja. Har någon nekat? Folk frågar ju alltid att vad är den konstigaste kroppsdelen du har tatuerat på? Så nej, ingenting sånt. Det har inte kommit emot liksom. Jag kör inte drop-in heller, så folk är alltid... Nej, det har inte kommit såna emot heller. Jag har ju inte som sagt drop-in och så, utan folk funderar ju länge på sina tatueringar. Så det är inte något sådär förhastade beslut, men nu har jag ju någon gång fått säga... Det är i och med att jag gör cover-ups, alltså täckbilder, att man täcker in gamla. Så ibland är det kanske inte helt möjligt det som kunden har liksom som tanke. Men då kanske inte kunden har tänkt i andra banor heller att hej, vi kan göra så här. Så får man ge lite förslag och komma fram till något gemensamt att vad som skulle bli bäst. Du ger en link liksom hur det ska bli. Man tänkte väl säkert på hakkors och 666 i banor. Nej. Hur är det med, ska vi säga, könsfördelningen och åldern nu för tiden då? Jag skulle säga att jag har av allt. Alltså det kommer liksom från just, jag har ju 18 års åldersgräns, men att allt från just 18-åringar till, ja, jag har det, ja. Om man kommer med, vad heter det, föräldrarna under åren? Nej, jag har ganska sådär att det är nog 18 liksom. Ja, då får du bestämma själv. Jag får bestämma, ja. Och jag tänker att är du 16-17 så den ska ändå vara där på kroppen förhoppningsvis resten av livet, så man hinner kanske vänta, fast jag vet att när man är 16 så... Det kliar. Ja, man vill ha det genast, men... Så nu är Jocke där som ni ser bevisligen och ritar hur det ska se. Sådär. Nu blev det. Ja. Ser så fint hörni. Vem är Ägnesbo vågar? Den Ägnesbo som vågar tatuera det här så kan man bjuda på en drink. Karis var en av de sistaste stationer som tåg anlände till spår 3. Förut var det till plattform 3. De har kört på den här satan, plattform 3. Ja, du får stå ännu när jag lägger den där bilden. Var sa du här? Aj! Hej, har någon svimmat någon gång? Ja, vad hade hänt sig det? Ja. Ta långt upp och det växer tillbaks. Jag tänkte att det sista håret som man har så far hon iväg med. Aj, de har svimmat. Ja, men det har faktiskt inte varit på grund av smärta. Utan det har varit liksom, man har suttit för länge och blodsockret har sjunkit lite. Ja. Nervositet. Ja, jo, alltså jag hade en flicka faktiskt som... Det är muskel. Som, när det är första liksom och sådär. Han bara börjar så frågar jag, tar det sjukt? Nej, sa hon, och så svimmar hon. Så att, ja, du får komma här och stå ännu. Hur ska den vara svängd? Siana dag i pannan. Nej, nu ska det väl, så här är en liten rätt att man börjar skriva. Sådär? Så här? Inte bra. Ja. Lite sådär, ja. Och ganska mitt på där. Ja, där. Mm. Och tomt. Har du den här som vi använder idag så har 3 nålar i sig. 3? Ja. Nej. Tar det 3 gånger 20? Nej, jag skulle säga faktiskt att desto fler nålar, desto liksom mindre punkterar det huden. Men förstås har det skillnad också sen lite var och hurdan stil du lagar det i. Men hur, sen när du färgar, då måste du ha lite bredare. Eller färgar du med 3 nålar? Nej, sällan. Nu får han visa att den där som har fria med.
så. Mm. Men just det här djuret och det här som liksom, så, så och så liten som där den här vad heter det, norm. Det var faktiskt värre regler. Jo, men det har ju ändrat mycket just det att förr var det liksom tjocka nålar och tjocka linjer. Jo, jo. Och idag liksom har nålarna blivit så tajta och små just för att man ser att man klarar av att göra liksom små detaljer och så här så. Det är just det. Och att linjerna liksom hålls skarpa många år och vet du. Precis, ja. Att förr så flöt de kanske lite ut sen. Plus att nu ska vi se gråtornen och skuggorna nu, de är helt annorlunda. De hålls. Ja. Det är ju konstverk som man ser många. Det är ju konstverk, men det är på ett annat sätt nu. Ja. Därför får man så jäkla fina konturlinjer och de här liksom så här tunna sträckor. Ja. Är det ännu populärt att sätta barnens namn med sånt dit? Ja, nu är det liksom, jag ska säga att många som tar just första tatueringen så är det liksom oftast just barnen eller någon symbol med. Eller? Inte frun. Mer barn. Men också frun. Sen också till exempel många som inte kan ha ringar till exempel för att de har ett sånt jobb eller liknande. Ja, så kan man lägga liksom på ringfingret då en initial eller en symbol eller någonting. Så det är ganska populärt. Ja, ja. Det är så direkt att jag kommer ihåg förut någon gång när man var inne i någon studio så hade man sådana arma läskiga clipart böcker som man kunde välja. Jag tycker det är så fantasilöst att välja en örn där och säger att sätt den här, jag menar det här är helt opersonligt. Ja, men det är det också att tatueringar har blivit så personliga idag. Ja. Okay, förr var det mera en bild eller en stämpel att du skulle ha en tatuering, men att idag har det blivit... Men får du fria händer att någon kommer och säger att de ska ha en örn och så får du dit en örn och ger det åt dem. Ja, jag får faktiskt jättemycket förtroende av folk. Ja, så det är roligt. Att de säger att jag vill ha det här som motiv och så får du och så knackar du in det sen. De flesta gånger så har nog folk liksom en idé om ungefär hur det blir, men sen just hjälper man med planeringen och får liksom just lite göra sin egen grej av det. Jag hade en trendvänd för förut var det alltid, det var sjömän och kriminella fängelsekunder och skurkar som har tatueringar. Mm. När fan var det 90-talet som du fick inte ta betalt för i Finland? Därför var det de som hade bara. Nä. Nåja. Där var den nu. Nåja! Jag klarar det. Ska vi se om det ligger originalet. Jo. Aj. Ta det nu. Hur ska det skötas nu då? Det här är ju liten tatuering.